En IT-utbildning på yrkeshögskolan det är som en hantverksutbildning. Programmering är ett hantverk, det är inte en teoretisk kunskap om hur du skriver kod. Ja, hej och välkomna till Let's Tech-podden. Jag heter Henrik Enström och jag är vd för Codic Consulting och Codic Education. Och I det här avsnittet kommer vi fokusera mer på vad Codic Education håller på med, nämligen jobba med IH-utbildning. För jag säger välkommen till Sara Wickenberg som är enhetschef på Campus Mundal. Välkommen hit! Tack! Kan du berätta lite om dig själv och din roll på Campus Mölndal, vad du gör? Jag har utbildat mig inom programmering på 90-talet, ja. ganska länge sedan nu. Och sen så gick jag på Hyper Island, en ganska välkänd yrkeshögskola i Karlskrona på den tiden. Jobbade en period som programmerare mm. innan jag gick över till att arbeta inom yrkeshögskolan som har varit mitt stora intresse att jobba med utbildning. Hur kom sen... du in på det från början? Liksom Vad var det som lockade? Det var ändå lite spårbyte då? Jag hade läst till lärare insett att uppfostra barn var kanske inte riktigt min grej, men jag har ett pedagogiskt intresse. Tog en paus från det, utbildade mig inom programmering och kände att vuxenutbildning inom IT, det är där jag ska vara. Och kanske inte som lärare, utan som utbildningsledare var mitt första mål då. Mm. Och vad gör en utbildningsledare? Utbildningsledare inom yrkeshögskolan det är en form av projektledarroll kan man säga. Det är spindeln i nätet. Om man jobbar med it-utbildningar som jag har gjort större delen av min tid så handlar ju det dels om att hitta rätt lärare. Lärare på yrkeshögskolan inom it det är ju inte pedagogutbildad personal utan det är ju experter från branschen mm. men som har en pedagogisk förmåga och ett pedagogiskt intresse. Så optimalt hade varit någon som är programmerare men som också vill vara lärare och har gått pedagogisk utbildning också då. Det är svårt att hitta förstås. Ja, och den pedagogiska utbildningen har vi ju inget krav på men det är ju viktigt att man ändå har en förmåga att dela med sig av det man kan och det är faktiskt väldigt roligt. Jag har märkt under mina år med it-utbildningar på UH att det är jättemånga programmerare som drivs av att dela med sig av sina kunskaper det här med lärande och utveckling i sitt eget kunskapsområde det är ju någonting som jättemånga programmerare känner ett stort engagemang för. Just det. Men det måste ändå vara många som, som alltså, just rekryteringsbiten där låter ju lite svår för du ska hitta någon som dels är duktig inom programmering men också helst vill vara lärare då och dela med sig. Så det är Den, lite är svårt, svår. Den är svår. Den har blivit lättare på senare år för mig som chef Dels på grund av att jag har fått ett större nätverk såklart när jag har jobbat länge inom it. Men mm. också genom att jag har kommit i kontakt med Codeic Education såklart. Ja, vi jobbar ju med det. Så det är... men, äh... Vi vet både hur man gör men också att det är svårt. Så att det är... Ja. Men utbildningsledarens roll, det är ju jätteolika hur man organiserar sig på olika skolor och någonting som jag har sett och som jag har tagit fasta på när jag valde att bli chef, mm. det är ju att försöka hitta personer som har en pedagogisk kompetens och förmåga att stötta de här konsulterna som kommer in och som kanske inte har den erfarenheten med sig. Just det. Så att antingen så är det ju någonting som skolan behöver kunna erbjuda eller att konsulten eller konsultföretaget har det pedagogiska stödet på sin hemmaplan för att det ska bli bra. Mm. Uh, mm. Är pedagogi någonting som man mestadels kan lära sig eller något som man också liksom kan ha medfött och vara bättre eller sämre på som person? Jag tror att vi är olika i våra personlighetstyper och att man har vissa fördelar, vissa styrkor. Sen mm. tror jag absolut att man kan utveckla det man inte är lika bra på. Annars skulle jag kanske inte jobba med utbildning. Nej. Men när det gäller att bli en duktig lärare så tar det många år. Oavsett vad du har för bakgrund eller personlighet så tar det lång tid. Det är mycket som ska fungera. Mm. Och på samma sätt så är ju det här med utbildningsledarrollen också någonting som tar tid att komma in i. För utöver att hitta duktiga lärare så ska man ju hantera myndigheten för yrkeshögskolan ledningsgrupperna som består av branschen det är administration det är väldigt många studerande kontakter, säkerställa att alla har en LIA och så vidare. Mm. Så det är verkligen var spindeln i nätet på massa olika sätt projektledare Absolut. och eh, kanske lite counselor, vad säger man någon som, någon som ledsagar och hjälper till och ser till att det blir bra helt enkelt, för eleverna och att de yeah. lär sig någonting och kommer igenom utbildningen och är nöjda. Mm. Ja, det är ja, intressant roll. Hur hittar man utbildningsledare då? Jag har faktiskt riktat mig antingen mot entreprenörer eller pedagoger när jag som chef har rekryterat utbildningsledare. Absolut skulle en projektledare från it-branschen också kunna passa med det här jobbet. Mm. Men det behöver vara en person som kan se den stora bilden och samtidigt ha förmåga att jobba med detaljer. Och De kan ju finnas från vilken bransch som helst egentligen. Så jag försöker ta en ganska bred tratt när jag har gått ut med annonser och sen titta mycket på personlighet vid själva intervjuerna. Mm. Um, om vi pratar vidare om Campus Mölndal så är ju ni just en yrkeshögskola som vi har nämnt här innan. Då. Uh, vad, vad kännetecknar er verksamhet? Hur skulle du beskriva er just? Uh, Eller ni är inte bara en yrkeshögskola heller ska vi säga förresten. Just det, Campus Möndal, det är ju all vuxenutbildning i Möndalstad. stad. Mm. Så förutom yrkeshögskolan så har vi ju det som man brukar kalla för komvux. Vi har sfi, vi har grundvux, alltså vuxenutbildning på grundskolenivå. Vi har lärlingsutbildningar, yrkesutbildningar på gymnasienivå och studie och yrkesvägledning. Så det är en stor verksamhet, Campus Möndal. Och yrkeshögskolan har funnits sedan 2002. Men då har man jobbat med inriktning mot hälsa och drivit ungefär 19 år en utbildning som riktar sig mot funktionshinderområdet. Mm. Och det var först 2018 som vi började utbilda inom IT. Och det var då det. man också anställde en separat enhetschef till skolan. Innan dess har det varit en ganska liten verksamhet som legat under gymnasiet eller legat under komvux. Mm. Hur länge har yrkeshögskolor funnits eh, överhuvudtaget? Det, det, det hette ju från början kvalificerad yrkesutbildning och var ett pilotprojekt eller en testverksamhet som jag har för mig startade 1998. Det kan ha varit 97. 97 98, just det. det var då och sen, jag började på Chalmers ju, så att, ja, då, då kände jag nog inte till att det fanns knappt. Så. Nej, 1999 började jag då en sådan utbildning. Och sen 2008 blev utbildningsformen etablerad som en av två eftergymnasiala utbildningsformer i Sverige. Vi har högskola och universitet och vi har yrkeshögskola. Och det är de två eftergymnasiala utbildningsformerna som finns. Som om man jämför då till exempel som kanske en del har gått för att bli programmerare just på Chalmers som är i stan här och ih utbildning Hur skiljer de sig åt i stort? En viktig skillnad är ju utbildningens längd. Eh, högskoleutbildningar och Chalmersutbildningar ligger ju ofta på fyra och ett till fem år. Mm. Eh, och med så lång tid på sig att utbilda sina studenter så packar man ju in väldigt mycket olika saker i sina kurser och eh, ganska lite, liten procentandel som ändå är konkret programmeringskunskap. Det håller med om. Ja. Och vi på yrkeshögskolan vi har ju ett och ett halvt till två år på oss att förbereda de studerande för arbetslivet. Och Då är det ju ofta en fjärdedel, alltså en termin praktik. Mm. Så Då gäller det att vara oerhört effektiv. Och jag brukar säga att en it-utbildning på yrkeshögskolan det är som en hantverksutbildning. Programmering är ett hantverk. Det är inte en teoretisk kunskap om hur du skriver kod utan utöver att lösa rena praktiska uppgifter med koden så ska den också publiceras och ut och fungera. Det här med Continuous Integration och hur man uppdaterar sin kod och utvecklar sitt system kontinuerligt. Den typen av förståelse är jätteviktig utöver att kunna lösa vissa formler eller vad man ska säga i själva koden. Det är bra att tänka på att det finns yrkeshögskola. Det finns en del kanske som har ja, börjat på universitet eller Chalmers bara för att man har sett det framför sig under tiden man har gått gymnasiet. Kanske. Men om man verkligen är intresserad av programmering så är det här ett jättebra alternativ för man fokuserar ju på just det och man kommer just ut som du säger och gör praktik i verkligheten i riktiga projekt också. Så det är mycket mer fokuserat på det om man är intresserad av just programmering. Då. Ja. Vill man också ha matte och fysik och hållbarhetslära och allt möjligt, då kanske man ska men... Ja, jag tror att det är många som, som inte känner till yrkeshögskolan eller kanske har en, en bild av att det skulle vara en lägre kvalificerad utbildning men i själva verket så är det en kortare och effektivare mer arbetsinriktad utbildning och man, får ju också, man kommer ju ut på arbetsmarknaden och börjar tjäna pengar tre år tidigare än vad chalmers gör. Istället för att ta lån i tre år har du en lön i tre år. Mm. Så att även om man kanske inte börjar med de skyhöga lönerna man förväntar sig när man kommer in i it-branschen så har man gott om tid att jobba upp sig till en riktigt kvalificerad roll. Ja. Så att när man kommer ut från yrkeshögskolan och har gjort sin slutpraktik som jag ofta är ute på ett företag med verkliga projekt då är man ju på något sätt redan inne i jobbet. Och Det är en otrolig fördel skulle jag säga jämfört med högskolans IT-utbildningar. Om det är det man vill göra. Om man det man vill. Jag kan ju själv se, jag har tänkt på det många gånger, att det väldigt mycket man läste som man aldrig har använt sen. Liksom, analys eller sånt som glömt bort för länge sen. Liksom, det, det har ju aldrig kommit till nytta. Och, ja, det känns ju lite dumt egentligen att man lägger tid på det, men så är det. Jag tror att för många arbetsgivare så är det lite en stämpel på att man, eh, man har en viss förmåga till uthållighet och, och förståelse för att jobba länge med projekt och så. Om man har gått en högskoleutbildning så att detaljerna i vad du egentligen har pluggat är mindre viktigt än det faktum vara. att du klarade av att fullfölja den. Det har ett värde i sig. Ja, men det känns dumt att lägga tre år på att bevisa att man kan lösa någonting som man sedan inte ska använda. Men jag, är med. jag tror att det kan vara så också, definitivt. Det var det de sa de gjorde lumpen också. Men det är bra att ha gjort det. Men okay. man kommer aldrig använda själva. Men det var, ju, det var en kul tid. Eh, finns det något som kan liksom förändras från arbetsgivarnas sida, tycker du? Eh, upplever du att man ser liksom annorlunda på någon med ingenjörsexamen då, eller någon som har en mer praktisk YH-utbildning? Eh. Jag tycker det har skett en jättestor förändring under den tiden jag har jobbat inom yrkeshögskolan. När jag började 2008 då som utbildningsledare och vi försökte hitta praktikplatser till våra YH-studenter så eh, sa de flesta företagen och framförallt konsultbolagen sa tyvärr vi kan bara anställa folk med högskoleutbildning för det är det våra kunder efterfrågar. Vi kan inte ta dem på praktik och vi vill inte anställa dem ens efter examen kanske när de har fem års arbetslivserfarenhet. Och sen några år senare, för det har ju varit svårt för branschen att hitta kompetens, så mm. uh, hade de ändrat sig och kunde säga att Nej, men vi ser ju att era uh studenter de är de är duktiga. Mm. Uh, vi kan tänka oss att anställa dem efter examen, våra kunder har börjat förstå det här. Men vi kan inte ta dem på praktik. Det är ingen uh, av våra kunder som är intresserad av att ta in dem. Och Där kan jag se att det har skett ytterligare en förändring där nu till och med konsultbolag tar emot våra studerande på praktik för de vet att om de inte gör det då är det någon annan som anställer dem. Då får man dem inte efter examen. Bristen är så stor. Och Det händer ju att man till och med får jobb under sin slutpraktik som YH-student. Inte alla, absolut inte. Men det är inte ovanligt när de tar examen att flera redan har en anställning. Mm, nej men det är jag med på. Är det svårt att hitta folk som vill gå i svårast, svårast liksom få Man, man får ju tilldelning av io utbildningar eh, från myndigheten. Då. Är, det, är det det som är svårast eller är det svåraste att hitta elever som faktiskt fyller de utbildningarna man har? Eh, det är en jätteintressant fråga. för att På något sätt så, så, så talar vi med tre olika målgrupper, vi som driver yrkeshögskoleutbildning. Å ena sidan så är det vår myndighet, som vi, det är steg ett. Vi mm. ska få dem att godkänna utbildningen. Eller det är egentligen inte steget. för att för att få dem att godkänna utbildningen så behöver vi ha en bra dialog med branschen, med arbetslivet och säkerställa att de är med på tåget. Det är det som ligger till grund för myndighetens beslut i väldigt hög grad. Just så, så all, all e utbildning utgår från att man tittar på vad är behovet av att anställa de här personerna? Sen liksom? En verklig efterfrågan ja, av att anställa. Så att en bra dialog med arbetslivet, att signa utbildningar som lever upp till deras behov. Eh, leverera en sådan ansökan till myndigheten, förhoppningsvis får den beviljad. Det är absolut en, en trång del av eh, uppdraget att lyckas med det. Eh, och, eh, sen kommer nästa att fylla klasserna. Mm. Och, ja, det kan vara svårt att fylla klasserna. Det kan framförallt vara så att eh, många yrkeshögskolor har liknande utbildningar. Sökande söker till alla skolorna blir man erbjuden plats på mer än en så tackar man ju nej till den andra. Så där står vi som skolor och tror att vi har fyllt vår klass och så blir det många avhopp i sista stund. Det är ju också så att det är framförallt killar som har läst programmering innan de är på gymnasienivå mm. och som därmed är det mer behöriga. Och där ser ju vi att man skulle kunna komma långt med att stötta tjejer i att få rätt behörighet för att kunna konkurrera med killarna om de här platserna. Vet hur, att branschen... hur kommer det sig att det är fler killar som kommer från gymnasiet med, med att redan ha pluggat eller hållit på med programmering? Alltså jag tror ju fortfarande att vi lever i en tid där, där man uppfostras olika och, och det finns kulturer bland killar och bland tjejer vad som är coolt att gilla och så vidare och att det är svårt för både killar och tjejer att och överskrida den gränsen. Att man kanske inte ens ser det som en möjlighet som tjej. Man tänker inte att programmering kan vara kul. Ändrar det sig åt något håll eller blir det mer eller mindre populärt för tjejer? Jag tror och skulle nog säga att det blir mer populärt men det är inte tillräckligt synligt hos oss än. Jag tittade faktiskt, jag analyserade de sökande vi hade förra året och såg att vi hade faktiskt 20-25% tjejer som sökt men bara 5% som blev antagna. 5 som blev mm. antagna. Mm. Varför är det så tänkte jag? Jo, det handlar om att killarna redan har behörigheten och de som är fullt behöriga har förtur till platserna. De som saknar förkunskaper kan vi eh, utbilda under sommaren. Men då slåss de bara om de platser som är kvar. Så de, alla de 20-25 procenten tjejer kunde bara slåss om den lilla potten platser. Mm. Och därför har ju vi en plan på att göra ett eh, ungdomsprojekt här under våren för att väcka intresse, inte bara hos tjejer utan hos alla tänkbara ungdomar som kanske inte sett IT som sin bransch. Få prova på lite grann och få en möjlighet att bli behöriga med hjälp av oss under våren. Men det borde ju vara, inte vara liksom programmerat ett av de vanligaste jobben man kan ha nu i tiden. Så att det borde ju finnas ett sug av det självt, att det finns mycket jobb ja. och bra lön och så vidare. Så vidare. Många, tänk, många går fortfarande med, med tanken jag vill inte jobba framför en dator. Hela dagarna. Och då kan man ju svara två saker på den. Det ena är alla jobbar framför en dator. Det gör de ju Men väldigt, väldigt många gör ju det. Jag, menar, jag brukar skoja och säga att jag jobbar med att skicka mail uh -huh. och prata i telefon. Men sen kan man ju också säga att programmering är så mycket mer än så. Jag brukar försöka framhålla att det är ett kreativt yrke där du skapar. Den typen av synsätt tror jag tilltalar sig mer också. Att man förstår kreativiteten som finns i det här och inte bara tänker att det är som att räkna mattetal i en mattebok där du bara ska jämföra med facit och blev det rätt eller fel utan att det faktiskt handlar om att kunna skapa någonting för en vision. Men absolut, men det är ett nice jobb också att man kan, det får säga, mycket flexibilitet, man kan jobba hemifrån bra i dessa tider, man kanske kan jobba utomlands lätt och... På många arbetsplatser kan man liksom, ja, flytta mellan kontoren och sånt. Nej, men det är absolut viktigt och jag tror också att det är viktigt att framhålla att det är en kompetens. När man väl besitter den här kompetensen så har man världens möjlighet att kanske starta eget företag och ännu mer få ännu mer frihet. Så alla de sakerna som du också lyfter fram tror jag är viktiga just för att locka ytterligare nya målgrupper till lite branschen tjejer men även killar. Nu är du lite partisk här men vad, vad tycker du man, om man sitter och lyssnar på det här och, och ska kanske gå en ih utbildning vad ska man tänka på i valet av skola då? Ja, det är ju såklart otroligt viktigt att man har en bra lärare och det är en svår mm. fråga att lösa som jag var inne på förut. Det handlar ju dels om att antingen att läraren har erfarenhet själv eller att det bolaget som läraren jobbar hos kan ge det pedagogiska stödet till sin personal alternativt att skolan arbeta på ett sådant sätt att man stöttar och kompetensutvecklar lärarna så att de blir duktiga pedagoger. Och någonting som jag tror är viktigt då när man ska, eh, om man tar kontakt med skolan och vill ställa vissa frågor, det är ju lite kring långsiktigheten. Hur länge har den här utbildningsledaren arbetat här? Mm. Är den helt nyanställd? Ja, det kommer ta två år ungefär att lära sig yrket. Hur engagerad man än är. Så en utbildningsledare som har funnits ett par år och som förhoppningsvis också går till jobbet inte bara för att få en lön och betala hyran utan för att man har ett engagemang för att få ut de studerande jobb. En sådan utbildningsledare kan ju göra underverk när det gäller att se till att utbildningen blir riktigt bra. Medan mm. en ny eller en som bara vill göra sitt kneg och that's it. Den kommer inte att bidra till den bästa utbildningen. Nej, men det låter lite svårt då som är blivande elev att lista ut här. Givetvis som man har chansen då om man får gå till skolan så kan man ju ställa den typen av frågor och se om det är personer som varit med länge, både lärare och utbildningsledare. Men det finns, det, det finns inget, liksom, inget sätt, att, uh, inga mätningar eller några som, som ratar yrkesutbildningar eller så, ih utbildningar som... Myndigheten gör ju uppföljningar sex månader efter avslutad utbildning. De resultaten kommer ju tyvärr lite för sent för att de faktiskt ska tala om den verkligheten som är nu eftersom utbildningarna förändras och personalen byts ut. Mm. Men när människor hör av sig till oss och ska söka, eller även innan när jag jobbar som utbildningsledare själv, så brukar jag uppmuntra dem att ändå göra lite egen research. Mm. Dels tycker jag att man ska ringa några av de företag som man kanske tänker sig att man vill jobba på sen, för att fråga vad de värderar via en rekrytering och säga, jag tänkte gå den här skolan, verkar det vettigt? Sen tycker jag att man ska ringa och uh, kolla med utbildningsledaren. Fråga lite hur länge har du jobbat? Vad, vad driver dig i ditt jobb? och Finns det kursutvärderingar från de lärare som ska hålla kursen eller är de nya hos er? Just det, för det är väl ett krav att man gör kursutvärderingar ja. på alla utbildningar? Ja. Så. Uh, och, uh, många väljer ju faktiskt skola utifrån kortaste resväg hemifrån och jag tycker att det är du ska ändå investera inte bara de här två åren med studiemedel som du lånar för din framtid men du ska ju framförallt satsa på att ge dig själv en ny karriär och att då göra ett ordentligt researcharbete för att välja den skolan som är bäst utifrån vad som är viktigt för dig det tycker jag är ja, det är ungefär lika viktigt som att kolla på många lägenheter innan man lägger ett bud. Ja, på en ja, det så låter så rimligt. Ja. Ofta kanske man får tips av en kompis och som säger att den här skolan gick jag och den är bra. Så det är... Och då ska man tänka på att vilken utbildning gick du, vem var utbildningsledare där? Mm. För att den här skolan är bra, det är inte så enkelt som att en hel skola är bra. Utan då kanske man själv söker en annan utbildning med en annan utbildningsledare och där var det inte samma engagemang eller samma ja. gedigna bakgrund av att ha drivit det i några år. Mm. Nu talar jag ju lite emot mig själv då när jag säger att man ska ha funnits i flera år eftersom vi har ganska <laughs> kort tid här inom IT. Mm. Men erfarenheten finns ju hos mig som ja. liksom chef. Och framförallt så tänker jag att det också handlar om vad är det för prioriteringar som man gör med sina pengar. Vi är en kommunal aktör, vi drivs inte av vinst. Mm. Det är ju inte självklart att en kommunal aktör därför satsar på kvalitet med sina pengar. Det finns ju inte det är ju inte heller så att bara för att ett privat bolag gör vinst så gör de dåliga prioriteringar med sina pengar. Men Nej. det är ju trots allt viktigt att den som sitter på pengarna prioriterar och levererar kvalitet mm. och är beredd att ta vissa extra kostnader ibland om något inte blev som det skulle. Den ja. typen av frågor tycker jag man ska ställa. Och Det kan jag intyga efter att ha jobbat med dig att du verkligen satsar på kvalitet. Så Där får du ett gott ord från mig. Om det är någon som lyssnar och blir sugen på att söka just i Campus Mölndal. Hur bör man se åt? Behöver man några förkunskaper? Ja, det gör man. Vi har tre it-utbildningar som startar i höst. Mm. För att kunna söka till it-projektledare så behöver man inte någon teknisk bakgrund för att vi har grundläggande tekniska kurser i utbildningen. Däremot så behöver man ett års arbetslivserfarenhet med någon form av ansvarstagande roll. För att vi har sett att att ha fått förtroende för att ta ansvar och att kunna leda andra människor är det är svårare för oss att lära ut på så kort tid än att ge en grundförståelse för de olika teknologierna som finns i branschen. Mm. Men Där vill jag säga att ska du bli projektledare, inte har en bakgrund från IT, då måste du läsa någonting med teknisk inriktning för branschen förväntar sig det av dig. Mm. För våra andra två utbildningar, dotnet-utvecklare och moln och virtualiseringsspecialist så krävs två stycken gymnasiekurser inom IT. För .NET så är det programmering 1 och webbutveckling 1. Mm. Plus att man ska ha läst matte 2. Och har man då inte läst dem innan, man kan plugga in grundläggande kunskaper inom programmering och få göra ett behörighetsgivande prov hos oss. Okay. Man kan också anmäla sig att man vill gå den här förutbildningen som går under sommaren. Men det var som jag var inne på förut när vi pratade om tjejer. att den, Det är många sökande som är intresserade av att gå den och ett begränsat antal platser. Mm. Och moln och virtualisering har två andra sådana förkunskapskurser som är dator och nätverksteknik samt datorteknik. Och det är samma där. Har man inte dem med sig från gymnasiet, för det är ju inte så många som har, Nej. då har vi den här sommarkursen som vi har ett begränsat antal platser till. När, när, när måste man ha sökt utbildningen och när får man reda på att man är med? Vi öppnar vår ansökan den 12 februari. Mm. Och nu har jag inte datumet i huvudet men jag tror att vi har den öppen fram till början av maj. Mm. Och man, kanske mitten av maj. Besked ska man få vid midsommar. Ja. Det kan vara trevligt med besked att få till midsommar. Vad tror du om yrkeshögskolans framtida roll inom it-utbildning? Hur tror du den kommer vara? Och yrket som utvecklar i stort, hur tror du det kommer förändras? Du sl knämde in två frågor där. Yrkeshögskolans framtida roll när det gäller it-utbildningar. Mm. För eh, jätteviktig roll. Den praktiska inriktningen, den konstanta dialogen med branschen, snabbheten i att förändra innehållet, eh, praktik, alltså LIA som vi har, superviktigt. Jag tror det är helt rätt utbildning att gå om det är programmerare du vill bli eller IT-tekniker inom de områden som finns så tror jag att det är en mer strategisk väg. Om det är ett jobb du vill ha och inte sikta på forskning eller mer övergripande strategiska frågor, absolut mm. helt rätt. Och fråga, nummer två. fråga nummer två kanske har lite att göra med ja, varför man ska vara intresserad av att bli utvecklare. Eller hur tror du att rollen som, jobbet som utvecklare kommer förändras framåt i tiden? Så att säga? Jag tänker så här. Vi är i början av en digital revolution. Vi har ingen aning om vart, vi kommer ta, vart det kommer ta oss. Ja. Jag kommer inte finnas kvar här på denna jorden då. Men vi är i början på en digital revolution där kunskap om det digitala hur det skapas är en fråga om makt. Mm. Det är en oerhört viktig kompetens som jag tycker att alla behöver ha. Och att ta ett första steg in i den här branschen och lära sig att bygga de digitala verktyg som kommer skapa vår mm. framtid. Det är ju en möjlighet att få vara med och forma framtiden. Så branschen, vart den går det handlar ju om vart de som besitter kunskapen vill att den ska gå. Och det är därför vi vill göra våran ungdomssatsning. Jag tror ju någonstans att ungdomen ska få verktyg och skapa den framtid som de vill ha. Mm. Och där är det digitala väldigt viktigt. Att besitta kunskapen om hur du skapar digitala verktyg oavsett om du ska jobba med det eller inte är en viktig kunskap för att kunna påverka vilken framtid vi bygger. Fint. Mm. Tack så mycket Sara Wickenberg från Campus Möndal. Ja, Tack ska du vara Henrik.